vara synligt för er. Att det är dessa enheter och människor som berörs. Vi har 12 stycken daghem och 12 stycken förskolagrupper, familjedagvårdare, några enheter, sammanlagt 160 stycken i personalen och 1500 barn. Och på skolsidan så det där har jag försökt förenkla lite för att det ska vara enklare att se att vi har årskurs 1-6 i 8 stycken skolor, årskurs 1-9 i 4 och 2 stycken separata 7-9 skolor samt 2 stycken gymnasium fast de är utanför det här projektet nu. Och sammanlagt berörs 1500 elever och 200 lärare. Och vi är utspridda i hela kommunen som då består av ett antal öar som ni kan se här. Där jag står och pratar nu så befinner jag mig i det som i folkmun kallas Pargas. Men sen reser jag en halvtimme till Nagu. En drygt 20 minuter till till Korppu. Huuč tar det över 2 timmar att nå. Injö tar också över 2 timmar att nå, men då måste jag köra via Åbo. Och sen har vi dessutom långt här nere Utö som också har 4 elever. De besöker jag inte särskilt ofta, men i alla fall vi försöker ha dem med varje gång vi gör någonting. Så själva avstånden är redan så det där ställer till det lite med tanke på projekt som ska genomföras jämlikt på alla ställen. Och därför har vi gått in för en modell med 10 tutorer. Vi fick projektpengarna då för att genomföra och uppdatera vår digitala lärstig enligt nylitteracitetsprogrammet. Och de här 10 tutorerna tillsammans med mig då så ska bilda många ringar på vattnet så att vi når alla våra öar och alla våra elever. Och här ser ni en liten stig eller väg över hur vi har jobbat så här långt. Att fram till idag så har vi haft 5 workshops och fördelat på oss 10 och då så blir det 176 plus timmar när jag försökte snabbt räkna vad det betyder om man skulle ha jobbat ensam. Och mars och maj så torde vi hinna ännu med 2 eller 3 workshops, nästan 100 arbetstimmar till där vi försöker jobba fram den här planen och i juni har vi förhoppningsvis en färdig och godkänd plan eller stig. Och det betyder att vi från och med augusti-september då kan föra ut den i lärarrummen och klassrummen och starta undervisningen. Och här börjar vi. Claudia var redan inne på att visa de här hur nylitteracitetsprogrammet presenterades för oss. Och här i de här cirklarna så hittar vi den digitala kompetensen och sen fanns medialäskunnigheten i en tabell och programmeringskunnande i en tabell. Och de här har vi nu benat i och läst och försökt korta av så att det ska vara enklare att presentera i lärarrummen. Och när vi gjorde det så märkte vi att det fanns en hel del dubbletter, att det som fanns i medialäskunnighet fanns i digital kompetens eller till och med i programmeringen. Så vi har försökt stryka alla de rutorna som finns någon annanstans och valt då en ruta där de finns. Och då har vi kommit så här långt. Beroende på hur man presenterar den så kan vi klämma in den i 3 cirklar. Medialäskunnighet i en. Det där digital kompetens i en och programmering i en. Och sätter man det i tabellformat så ser det ut så där utan att gå in på texterna desto mera. Småbarnspedagogiken och förskolan gapar tomma här ännu på vänstra sidan i båda modellerna. Vi har inte inlett arbete med dem. Vi har vårt första möte inprickat till den 28 februari. Men det där det som vi nu funderar mycket med tutorlärarna för tillfället, att hur ska vår
slutliga stig- och modell se ut? Att ska den se ut så här eller på något annat sätt? Och dessutom, jag ska gå in i själva dokumenten, när vi jobbar här i den här tabellen så jobbar vi nu med då att lägga in länkar som bakgrundsmaterial för att öppna upp de här begreppen som finns i planen. Och för att den inte ska kännas alltför övermäktig om man ska tycka, för det kan ju bli en hel del scrollande om man ska scrolla uppifrån och ner, så har vi dessutom plockat ut då innehållet för årskurserna skilt. Så vi har medialäskunnighet för 1-2, digital kompetens för 1-2 och programmering till 1-2 på en sida. Och då blir det inte mer så där jättelångt, utan då blir det 11 saker eller 11 rutor för medialäskunnighet. Och det blir 8 för digital kompetens. Och 2 eller 3 kommer det att bli på programmering. Lite fundera på den biten. Och då är det enklare, precis som i det filtreringsverktyget alltså som finns när man ska läsa alla kompetenserna på en gång på hemsidan. Så lite samma tänk där funderar vi just nu på. Och det där hur vi sen beslutar att presentera det, så det jobbar vi vidare på under våren här, att blir det i cirklar eller blir det i tabeller eller blir det ännu på något annat sätt. Men så här långt är vi just nu. Och sen i nästa höst så det där kommer tutorlärarna att ordna pedagogiska kaféer eller kompanjonundervisning eller modellundervisning för sina kollegor och så får de och jag gör detsamma under de skolbesök som jag gör. Och det som är oklart är att hur långt vi kommer att hinna med småbarnspedagogiken under våren. Eventuellt är vi inte så här långt att vi kan inleda med några pedagogiska kaféer på småbarnspedagogiksidan ännu på hösten kring det här med nylitteracitet. Åtminstone inte i början, utan det får komma längs med hösten så att säga sen i något skede. Men ungefär så här har vi jobbat så här långt. Och det ska bli spännande att se vad våra kommande workshoppar här under mars månader ger med det här tilläggsmaterialet. För tillfället sitter vi febrilt och läser bland annat det stödmaterial som Claudia var inne och visade på här inledningsvis.